Hallå eller och välkomna tillbaka till dagens video. Idag hade jag tänkt att vi skulle öppna en mystery box ifrån Morphe. Och ni har antagligen inte missat det, men jag öppnade precis den större variationen i förra videon. De är upplagda samma dag, samma grejer, så jag hoppas att ni har kikat på den. Det här är alltså Morphe's I Love Mysteries 5 Piece Eye Collection. Så det här är alltså 5 produkter i den här, förstår det som då. Där... var det 9 i förra? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, det var det. Då ska det vara 5 stycken i den här. Och den här boxen kostade lite annorlunda. Nu ska vi se, ska jag fuskläsa. Den förra boxen som jag öppnade var 58. Betalade jag för den. Och den här har jag betalat 38. Europeiska euros. Så, euron är typ på 10. Så den här kostar alltså 380-400 spänn. Det har jag betalat för den här. Och det är 5 produkter här i. Eller minst 5 produkter, förstår det som. Och jag har beställt den ifrån Morphe's europeiska hemsida. Så det är inga extra avgifter eller tullar eller så. Jag har inte öppnat den här än, den är fortfarande sealed. Så let's go. Jag var väldigt, väldigt, spoiler, jag var väldigt nöjd med förra. Definitivt bra. Den här är billigare, kommer jag bli mer disappointed or will I be happy? Det återstår att se. Jag kommer fuskaöppna den som jag gjorde sist. Jag lägger den här i mitt knä och så sticker jag in en hand. Okej, här är en palett av något slag, tror jag. Jag tror vi börjar där. Det här är... Oh boy, 25D eyeshadow palette. Jag har några paletter i den här storleken, nu ska vi se. Nej, jag har nog inga Morphe paletter i den här storleken. Jag har den stora storleken som jag fick i förra videon och den ännu mindre storleken som är i den här storleken, tror jag. Jag tror att det här är Morphe i den storleken. Så jag har testat en hel del, jag får fixa det sen. En hel del ögonskuggor ifrån Morphe, men inte den här, tror jag. Det här är alltså 25 shades made for our babes. Åh, det är deras babe. Oj då, något har gått sönder här i. Ser ni? Aj, aj, aj. Nej, men vad i helvete. Vad fan är det här? Det här är 25 identiska skuggor. Vad i helvete. Jag skulle kunna göra en look med de här. Det är inget djup den här, det är inga skimmer, den är alla... Allting är varma, bruna. Åh gud, menar de Oboy som Oboy? Nej, inte heter Oboy så utomlands. Det här var det sjukaste, den här paletten kommer jag inte behålla. Kanske någon av er skulle tycka att det här var ganska bra, eller? Okej, det här är bortom mitt... Jag förstår inte. För det första, varför är den så skitig? Alltså jag vet inte om ni ser. Men varför är den så skitig? Jag tror något var sönder och sen... Det här är den tråkigaste paletten, tror jag, som jag har sett i hela mitt liv. Men kanske någon annan tycker att det här är roligt. Hur som helst, den här kommer jag definitivt inte att behålla. Oj då, nu glömde jag lägga i den där lilla. Gud, jag blev helt matt nu. Förra boxen var ändå riktigt bra. Nu blev jag typ helt... Jag blev helt ställd nu, jag vet inte vad jag ska säga. Jag ska stoppa tillbaka den här i sin lilla cocoon i alla fall. För den här kommer jag definitivt inte att behålla. Det här är det sjukaste jag har sett i hela mitt liv. Varför behöver man så många varma bruna? Du hade räckt med en trio, så hade du varit i hand. Har någon köpt den där för sina egna pengar, tror ni? Vad ska jag lägga den här nu då? Jag är helt förstörd nu. Då hoppas vi att de andra 4 grejerna här i är bra då. Gud, nu tillbringar jag typ 3 minuter och gnäller över den. Här är någonting. Oh, ett par fransar. Det här är fransar i Luxurious. Kolla de här. Okej. Okay. De här ser väldigt, väldigt lika ut de jag har på mig. Som är Rihanna Cosmetics Amber. De här ser flörtiga ut. Wow. Långa och flörtiga i kanterna. Det gillar jag. Här är swatches från förra boxen. Den här gillar jag verkligen. De här var nästan finare än de jag fick i den andra boxen. Spoiler igen. Men wow, Luxurious. Den var ju bättre i alla fall än paletten. Jag är i chock. Sedan är det en pensel, vad fan är det här då? Deluxe Duo Fiber Shadow Brush. Okej. Okay. Men vad... Vad ska jag göra med den? Jag har några såna här ifrån Morphe. Som jag inte heller riktigt vet vad jag ska göra med. Det är lite samma... Jag är i chock nu, hörni. Jag vet liksom inte riktigt vad jag ska göra med den.
Det är säkert ingen dålig pensel, men undrar vad de tänker, vad stod det? Deluxe Duo Fiber Shadow Brush. Jag tror att jag kommer stoppa tillbaka den här i lilla pungen. För att jag tror inte att det här är någonting som jag behöver. Jag har så mycket penslar. Och till skillnad från förra boxen där jag älskade alla tre penslarna, så tror jag inte att jag kommer älska den här. Det här blev dyra fransar, hörni. Om det bara är fransarna jag kommer behålla. Vad är det sen då? Inget mer? Jo då. Okej, här var en pensel till. Det här är Morphe M519. Den här har jag. Och tycker om. Nu ska vi se. Det här är som en lite mindre. Om vi säger då, vi kan jämföra med någonting igen. Det här är Sigma E40. Och som ni ser, den är väldigt lik Sigma E38. Har jag den här kanske? Nej, det hade jag inte. Jag vet inte vad den är. Jag har så mycket penslar. Fluffig, stor, väldigt mjuk. Väldigt mjuk, väldigt... ja, den känns väldigt bra. M519. Den där slänger vi iväg. Den behåller vi. Gud, jag hoppas att det är något mer bra här i. Det är en pensel till. Det här är en jättestor fluffy. Det här är M531 Pointed Pro Blender Brush. Man måste alltså vara ett pro för att öppna den här. Oj, it's huge. Det här är typ bättre som en highlighterpensel. Den här är jättestor. Kolla skillnaden. Den är enorm. Och jag tycker Sigma E40 är enorm. Det kanske är en bättre highlighterpensel. Vad tror ni? Dock är en sån här pensel bra. Det är inte så, jag menar, man kan fluffa in en stor, eller alltså en matt, ganska ljus färg som en transition liksom. Jag vet inte. Alltså absolut inte dålig. Jag stoppar tillbaka den i sin lilla pung så länge. Och sen så ska jag googla lite och se vad folk har tyckt om den. Men någon annan, som sagt, jag har så mycket blending brushes nu, ska visa, att de får inte ens plats längre. Utan, alltså, om jag gör så här nu, så åker liksom inga ut, jag håller bara i fallat. Den är så hårt liksom packat här i. Det här är alltså bara mina blending brushes. Så om det inte är någon som är så här, ah, jag vet att jag kommer älska den, eller det här är en typ av pensel som jag använder väldigt mycket, då får de inte vara kvar. Så jag kommer behålla, gud, jag ska bara kolla så att jag inte har missat något här i nu. Det är samma sak här ju. Samma prassel. Men alltså nej, rekommenderar verkligen inte den här. I alla fall inte, jag vet inte om alla boxar ser likadana ut. Men två av de här penslarna tror jag kanske inte att jag kommer kvar. Kanske den här. Men ärligt talat så vet jag inte om jag behöver en highlighterpensel, för jag använder ju alltid Linda Hallberg 306. Fransarna var jättefina. Den här penseln kommer jag ha kvar och använda massor. Det här är M519 som sagt. Ögonskuggspaletten, jag förstår inte. Men som sagt, det kanske bara är jag som inte förstår. Förstår ni? Men alltså helt okej boxen då, måste jag säga. Tre penslar, ett par fransar och en ögonskuggspalett. Helt okej för 38 euro. Men förra var ju grymt värt. Där vill jag ju behålla alla grejerna. Så, ja, det var den här boxen. Jag hoppas att ni har tyckt att de här mysteryboxarna är roliga. Jag tycker i alla fall att det är jättekul att öppna. Jag är ganska säker på att de här boxarna fortfarande finns att köpa på Morphys hemsida. Jag vet inte om de, som sagt, om de ser exakt likadana ut, eller om de är lite annorlunda mot varandra. Oavsett så är jag nöjd. Jag tycker det är kul att öppna boxar. Bara det nöjet gör ju mig glad. Så helt okej box den här. Förra var väldigt, väldigt bra. Oavsett så vill jag bara köra en liten self-promo. Om ni inte prenumererar redan på min kanal, glöm inte bort att göra det. Det gör ju mig givetvis superglad när ni gör det, och det stöttar mig väldigt mycket. Andra saker som verkligen hjälper mig och min kanal är om ni lämnar en kommentar. Det behöver bara vara en liten kommentar, en emoji, vad som, bara en liten kommentar. Det hjälper liksom YouTubes algorithm att mina videor når ut till flera. Så att jag... hoppas att ni kan lämna en liten kommentar. Som sagt, såna här typer av videor gör jag jättegärna. Tycker ni att det här är roligt, så är det jättebra att ni lämnar en liten kommentar här nere, så att jag vet att ni tycker att det är roligt. Oavsett så hoppas jag att ni tycker att jag verkar cool. Och jag gör ju som sagt minst 3 skönhetsrelaterade videor i veckan. Oftast ganska mycket mer än så. Så jag hoppas att ni stannar här. Jag har också en Instagram som ni gärna får följa. Det är Margareta Gras med 2 A på Instagram, och där gör jag massor utav Instagram tutorials av alla möjliga slag, med hår och hudvård och smink och så. Så vill ni se mer utav mig, mer smink, mer allting, så glöm inte bort att följa mig där. Men nu ska jag inte tjata så mycket mer, utan tack för att du är här i alla fall. Prenumerera som sagt jättegärna om du inte redan har gjort det. Och hade ni köpt den här boxen?
Hade ni varit nöjd snarare om ni hade köpt den här boxen? Vad ska jag göra att ta paletten? Ska jag ge bort den? Ska jag skänka den? Är det någon som kommer vilja ha den? Hade du blivit glad om du hade fått den här hemskickad utav mig? Lämna en kommentar. Så kanske jag väljer någon som får den helt enkelt. Så kan jag spara de andra grejerna till en giveaway. Men jag känner att om det är någon som verkligen skulle vilja ha den här, så lämna en kommentar om det, så kanske jag väljer dig att skicka hem den till. Men tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Jag ska inte tjata mer. Ha en jättebra dag. Puss och kram. Hejdå.